Under söndagen sändes det sista avsnittet någonsin av SVT:s serien Historieätarna. Martin Wårdstedt, som är programchef för Kultur och samhälle på SVT bekräftar att det inte finns några planer på en fortsättning i nuläget. Beslutet ska ha fattats redan när den tredje säsongen spelades in. Och Det har varit en turbulent höst för produktionsbolaget Delman Louise TV AB som ligger bakom Historieätarna. Den 1 november blev det känt att företaget begärts i konkurs. Men det ska inte ha spelat in i beslutet om SVT-serien menar Martin Vårdstedt. Han uppger att beslutet stod klart långt innan det.